Hej och varmt välkomna till en podd om garn. Jag heter Stina och på Ravelry och Instagram hittar ni mig som bland barn och garn. Varmt välkomna allihopa. Det är fler och fler som prenumererar och jag blir lika glad varje gång det kommer liksom upp en skylt att ja, nu prenumererar den och nu prenumererar den. Det är jättekul. Idag är det den 3 september, måndag. Solen skiner, jättefint väder, så jag sitter inne. Det är inte lika varmt som förra gången jag filmade. Och det, ja. Jag behöver kanske inte ha 30 grader varmt igen, men igår när det var alltså där runt 20-25 så var det faktiskt väldigt, väldigt skönt ute. Och jag hoppas på att det blir lika varmt och skönt idag så jag kan sitta ute en liten stund. Där ligger en bebis och sover. Får se hur länge jag hinner filma innan hon vaknar. Hon brukar kunna vakna till och så får man stoppa in nappen och så somnar hon om. Så kan man hålla på så ett tag. Och jag är själv hemma förutom bebis. Det har jag knappt varit på hela sommaren känns det som. De stora barnen har varit hemma mycket med alla kompisar här. Och idag är det väl liksom typ första dagen som Robban åker iväg till jobbet för att jobba hela dagen sen Elvina föddes. Hon föddes ju i slutet av maj. Och sen har han liksom det här, men jobba ett par timmar här, jobba en dag där, några timmar där och en dag där. Och jag jobbar som lärare och i och med att hon föddes så sent på läsåret så hade jag hunnit känna ihop ett helt sommarlov för de första någonting föräldradagarna är feriegrundande. Så jag jobbade ju hela sommaren. Jättejobbigt måste jag säga. Och då var ju Robban föräldraledig. Så när jag sen gick på föräldraledighet igen i augusti så då gick han på semester. Så han har ju liksom varit hemma så gott som hela juni, juli, augusti. Har varit väldigt skönt faktiskt. Fast idag är det väldigt skönt att han jobbar också. Det är på lite gott och ont det där. Men det har varit helt underbart. Jag har hunnit med att sticka väldigt mycket och också sytt mycket. Tack vare att han faktiskt har varit hemma så mycket som han har varit. Så det har varit toppen bra. Vi tar och kör igång. Jag börjar med att prata om vad jag har stickat och sytt sen sist. Jag känner att jag börjar bli kompis med min symaskin. Det har jag nog aldrig sagt förut. Och vad jag stickar på och vad jag har köpt för garn. För det har blivit lite garnköpt. Fast det blir liksom lite, ja det vävs ihop lite. Sen ska jag, om jag hinner, prata lite om min Ramona. Som är lila. Jag kommer in på det då. Vi börjar med vad jag har sytt sen sist. För det är faktiskt lite kul, för det har jag knappt gjort. Jag har sytt den här som jag har på mig. Det är en klänning med fickor. Nu kan jag inte riktigt visa hur lång den är, men den slutar kanske en decimeter ovanför knät. Så jag kanske törs stå på stolen. En snurrstol. Ja, titta. Som ni ser så är den kortare fram och lite längre bak. Var det bra att stå på en snurrstol? Och det gillar jag. Jag gillar när den är lite längre bak än fram. Mönstret heter Everyday Dress och finns på Made by Rooney. Made by Rooney. Och sen kommer jag inte ihåg om det är .se eller com eller vad det nu är. Superenkelt mönster. Jättebra nybörjarmönster och hon har väldigt bra tutorials. Jag har sytt byxor också efter hennes mönster som heter haremsbyxor här för mig. Jag har nu sytt 2 klänningar till mig. Den här sydde jag först. Nästan helt perfekt nöjd. Det som var att jag sydde först en till Alicia, som nu ligger i tvätten så den kan jag inte visa. Den sydde jag i storlek 158. Den kunde jag ha. Så de är rätt stora i storlekarna, för jag är inte liten och tanig. Jag är lite biffig. Så storlek 158 är ingenting som jag i vanliga fall ska kunna ha. Den var lite tajt på mig dock, men jag kunde ha den. Och
Jag stod och snurrade och vevade på mig framför Robban och han tyckte inte att det var någonting som såg konstigt ut. Och han brukar kunna vara rätt petig med sånt. Och det var inget som sagt som han reagerade på. När jag sa att den var lite tajt över bysten så sa han, jo men det är det. Man kan se att mönstret drar ut sig lite, det kan man se på den här också. Men den såg man det mer på. Den här hade jag klippt ut i storlek 42 till mig. Och då insåg jag det att om jag kan ha storlek 158 som visserligen är lite väl tajt. Men då borde ju 42 faktiskt bli rätt stor. Då gjorde jag som så att jag klippte bort sömsmånen. Och sen så, det är liksom inga egna ärmar utan det sitter ihop. Så då klippte jag av lite under ärmen för att få lite mindre ärmhål. Och de blev kanske lite väl tajta men ändå rätt så fint. Det är fickor i klänningen. Jag upplevde att fickorna kom lite väl långt ner. Och jag ska visa er en sak på fickorna. Jag ska bara ha tyget här. Det här tyget hade jag verkligen minimalt med tyg. Det var precis så jag fick ut framstycke, bakstycke och två ficktyger. Så skulle jag nåla ihop och sy. Nåla fast högerfickan. Funkar jättebra. Ska nåla fast vänsterfickan. Och ser att jag har en till högerficka. Och inget mera tyg. Så då fick jag skarva med ett annat tyg. Och det funkar faktiskt lika bra närma. Så här har jag lite andra prickar. Och här har jag de prickarna. Det får bli en liten designdetalj kallar vi det. Men som sagt, everyday dress. Mönstret hittar du på Made by Runi. Runi, R-U-N-I. Och jag kommer inte ihåg om det var S-silikon, men googla så hittar ni det. Superenkelt mönster. Jag kommer inte ihåg vart jag köpte tyget, mer än att det var på syfestivalen. Det gäller för övrigt alla mina tyger. Jag kommer inte ihåg alls vart jag köpte dem. Det kan finnas i något gammalt avsnitt när jag visar att jag har köpt tygerna. Men jag kommer inte ihåg det nu. Men den är sydd och så har jag sytt en klänning till mig som ligger i tvätten. Den hade jag tänkt att ta på mig. Och med den andra klänningen då har jag gjort, eller jag försökt göra lite mindre halsringning. För då började jag lite efter storlek 38. Och sen så habrovinkade jag och schabrovinkade här omkring. Så jag kom ut till en storlek 42. För då tänkte jag att då blir det bra. Och det blev faktiskt jättebra. Jag tycker den är lite stor i halsringningen så förmodligen så har jag dragit i den lite när jag har sytt. Men det är väl lite det här övning och färdighet. Enligt mönstret ska man kanta alla kanter med kantband. Det kan inte jag. Det jag har gjort är att ärmarna har jag ritat ut kanske 3 cm till. Viker in och syr med tvillingnål. Här uppe och i fickorna så overlockar jag fast en tunn 3K-bit av samma tyg på insidan. Och sen syr jag ner den med en tvilling sen. Och kanten ner till follar jag upp med en tvilling sen. Man gör det man kan. Och jag är jättenöjd. Den har jag sytt till mig. Och en klänning till som är tvätten. Och en klänning till Alicia som är tvätten. Så det får jag väl visa en annan gång tänker jag. Men så jag sytt en hel del till den här damen som ligger där och sover. Som är alldeles för stort idag. Men hon växer ju. Så nu tar vi det. Det är hennes ettårspresent som ligger här i mitt knä kan man säga. Inte det första jag visar, för det är ett par byxor. De har jag sytt efter storlek 68, vilket hon har nu i vanliga fall. Men de är alldeles för stora, så de får vänta lite till. Ja, har remsbyxor, också made by Runi. Likadant framstycke som bakstycke. Jag valde att göra de här utan fickor. Jag tänker att en bebis i storlek 68 kanske inte använder fickorna så mycket. Det här är ett tyg som jag köpte för jättelänge sedan. Samma mönster som min klänning, men i storlek 80. Och jag tror de är rätt stora i storleken. Alicia kommer i de här. Som en väldigt tight och lite kort t-shirt. Så det är ingenting som hon skulle använda. Men jag tänker att om en bebis eller ett barn börjar använda de här kanske runt 1-1,5 så kommer de att kunna ha dem som t-shirt tills de kanske är 4, 5, 6 beroende på
lite hur stora barnen är. Så det känns som att det är ett, vad heter det? Man kan använda dem under en lång tid. Här har vi minioner. Och jag har tänkt till. Hör ni, jag har tänkt. Helt otroligt. Det är inte ofta. Jag känner att jag sitter lite snett. Jag har en spjälsäng här. Men jag har tänkt. Titta här. Det är en liten flicka. Mitt på magen. Jag vet inte vad de heter. Och så kommer vi till ryggen. Och där har vi honom. Mitt på ryggen. Han heter Gru eller Gro. Jag lär mig aldrig. Gru tror jag han heter. Jag tänkte. Haha, helt otroligt. Så den här är jag verkligen supernöjd med. Den var jättekul att sy. Jag gjorde de här utan fickor. Och varför kom jag till nu? Jo, det är för att jag syr även byxor till. Den här är i storlek 80. Byxorna, efter att ha gjort de byxorna så kom jag fram till att jag gör byxorna i storlek 74. De här är ännu inte klara. Men titta! Jag har tänkt till här med. Det blev liksom som små, små tygsnuttar över. Just det, jag sydde en mössa i samma tyg också. Och där försökte jag också tänka till så att ingen blev halshuggen. Hon ser lite halshuggen ut. Och hon också, det kanske är samma tjej. Ja, där. Men resten av kroppen finns på insidan så hon är inte halshuggen. Men en mössa i alla fall. Det går alltid åt. Och så byxorna. Det var ju lite tygsnuttar över och jag blev så här att vad ska jag göra med dem? Det känns dumt att slänga bort. Jag orkar inte göra någonting jättepillrigt. Så det blev insidan av fickorna till ett par byxor. Och även här försökte jag tänka till så att man liksom skulle se ansiktena. Och jag tycker jag lyckades rätt bra. Till den här så gör jag muddar i samma tyg som byxorna för att det inte ska bli för mycket färger. Men de är som sagt inte klara, så där får ni se det färdiga nästa gång, tänker jag. Supernöjd jag med de kläderna. Och så har jag sytt en till klänning till Elvina, också storlek 80, samma mönster. Det här är också mönstret för haremsbyxorna. Everyday dress. Det här tyget sydde jag Alicias klänning i. Hon fick välja själv och det var lite synd, för jag ville också ha en klänning i det här tyget. Men det blir inte så. Jag får ha finklädda barn istället. Så här. Klänning, mössa, klänning. Tillsammans med ofärdiga, än så länge ofärdiga byxor. Elvinas ettårspresent. Hon är idag 3 månader. Idag, eller just med det här har jag framförhållning. Det är inte så ofta annars. Nu var vi färdiga med det som jag har sytt. Så nu tar vi det ena sticket. Och virkat. Jag har virkat några rutor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rutor till min filt. Eller till Elvinas filt. Jag har tänkt många gånger att nej men, åh, det ska bli si och så många rutor sen virka ihop. Jag vet inte riktigt hur många rutor det blir. Men jag tänker att jag virkar rutor ända fram till december. Och när vi kommer till december så får jag se hur många jag har och känner jag att det funkar, då virkar jag ihop dem. Och nu bryr jag mig inte om att säga vad det är för garner, för det vet jag knappt själv idag. Det är restgarner. Och jag älskar att kunna liksom göra slut på det allra sista. Och de här hade jag nog inte ens börjat på sist, tror jag. Det är ett par tågsockor till Elvina. De är alldeles för stora nu. Jag provade dem på grannens barn som är 1. Och de var lite stora till henne också. Så de kanske blir använda någonting i vinter. Alltså hon kommer ju inte ha skor eller gå. Så om de är lite stora, det struntar jag faktiskt i. Droppskan, baby merino. Mina barn köpte det till mig i julklapp. Mönstret finns på internet, googla tågsockor, finns även en fin historia kring det här. Det var någon annan podd som pratade om den, jag kommer inte ihåg vad de sa, men det som är i alla fall att under andra världskriget i Finland så kliver barn och mor, eller mor och barn ska man väl säga, på tåget.
De ska fly staden. Jag tror att det är Vasa de åker från. Och på tåget kliver det även en sylärarinna på. Eller textilslöjdslärarinna. Spåren blir bombade så tåget blir ståendes. Och den här textilärarinnan tycker att nej men åstackars barn som sitter utan sockor måste ju frysa om fötterna. Eller om det är en bebis, jag kommer inte ihåg. Och då repar hon helt enkelt upp sin kofta och sticker ett par sockor av den till den här, det här lilla barnet. Jag har inte stickat helt enligt mönster. Mönstret säger stickor 2,5. Det här garnet är lite tjockare så jag körde stickor 3. Mönstret säger 40 masker, jag körde 38 masker för jag tänkte att lite stora ska de ändå bli. Här där jag har mossstickat ska det egentligen vara resårstickning. Men jag tänker att jag ska sticka ett par till som hon kan ha i vinter. Men då blir det av något annat garn. Och så har jag stickat en mössa. Den var tänkt till Elvina. Blev alldeles för stor. Så den här kommer Elisia få. Det är en Garter Ear Flap Hat. Mönstret finns på Ravelry. Och den finns också i... Och en bok som Libris har gett ut, som jag inte kommer ihåg namnet på, men som står där i hyllan. Den här är ju för liten för mig, men ja. Ni ser att i och med att jag ändå får den på huvudet så är den ju alldeles för stor för Elvina. Garnet är helt underbart. Det är Madeline Tosh DK. Jag har inte blockat den så man ser vart jag har haft strumpstickorna. Sen... tog garnet slut, eller jag såg att det skulle ta slut, så den är liksom randig upp till med ett lila garn. Och det är Manus del Uruguay, nu kan jag inte prata, silkblend i alla fall. En jätte mjuk mössa och bara restgarner. Det här Madeline Tosh-garnet köpte för övrigt min syster till mig en sommar när jag var kattvakt när de var till London. Och där har jag stickat en mössa till mig själv i innan, som är jätteskön. Hade jag vetat att det skulle bli så mycket garn över så hade jag gjort den mössan, vad ska man säga, den här mudden tjockare. Den ska blockas och sen ska Elisia få den. Sen har jag stickat ett par sockor till mig. Ett par helt vanliga slätstickade. I ett självbrandande garn från Opal. Som ni ser så matchar inte ränderna. Men jag hade lätt kunnat få dem att matcha lite grann. Om jag bara hade gjort så. Då hade de matchat jättebra. Det enda som hade skiljer då. Det är de här. Att här kommer den gråa randen uppe. Och där kommer den gråa randen nere. Men det såg inte jag när jag började sticka. Och när jag såg det så tänkte jag att nej, jag tänker inte repa upp. Det här andra garnet är... från Langjons Jawool Superwash eller något liknande. Det är i alla fall den där är en extra trådrulle i. Jag har ju ligger här. Langjons Jawool Superwash heter den. Så det är en extra tråd här i hälen. Hälen har jag stickat med förkortade varv. Tåna. Gör jag en höger tå och en vänster tå. För det gillar jag. Stickor 2,25. 64 maskor. Har jag lärt mig. Blir alldeles utmärkt för mina fötter. Sen har vi en riktig långkörare. Mina Esping Socks. Av Erika Åberg. Finns i boken Sticka vantar, sockor och lite till, om jag inte minns helt fel. Enligt mönstret ska man i alla fall använda ett tjockare garn och stickor 3. Jag har använt stickor 2,5. Och då har jag lärt mig att när jag flerfärgstickar med stickor 2,5 så behöver jag ha 72 maskor. Mönstret passade jättebra för 72 maskor också. Att de här tog så lång tid var för att det vita garnet tog slut. Det har jag tidigare köpt hos Magasin Duett och hon hade inte mer och skulle heller inte få in.
Så jag googlade färgen och garnet och hittade ingenting. Hon kallade färgen benvit. Så till slut så googlade jag färgkoden. Kom till en butik som heter Jan Plaza som låg i Nederländerna. Beställde. Så nu har jag faktiskt stickat klart mina sockor. Lagom när jag har stickat klart dem så ser jag att en affär här i Sverige faktiskt har det här garnet hemma. Men de kallade den för naturvit. Jag är inte helt säker på vilken affär det var, så därför så säger jag inte ens någon. Men det är i alla fall ett jättetrevligt garn att sticka med. Nu kommer jag inte ihåg hur många euron just det här nystanet kostade. Men jag tror att det var någonting på 3 euro. Det kan ha varit 3,45, det kan ha varit 3,95, jag vet inte. Men frakten var i alla fall något på 8 euro. 8,5 euro, 8,50 euro. Ja, hur man nu säger det där. Och jag kände att jag kan ju inte köpa garn. Och så är frakten mer än dubbelt så dyr som garnet. Det går liksom inte ihop. Så då köpte jag 2 nystan till. Och då köpte jag 2 ljusgrå nystan. Den här färgen heter så mycket som 812. Och sen har de några andra siffror där också. Men jag tror det är 812 man ska titta på. Den är ljusgrå i alla fall. Och de här är ju en sån här liten trådrulle inuti. Så att man kan göra lite tätare här. Vilka sockor jag ska sticka ut av de här, det vet jag inte. Men det blir ett par sockor i alla fall. Någon gång. Men som sagt, mina Esping socks som tog lite tid på sig är nu äntligen klara. Här den har jag stickat med förkortade varv. Det är ju som sagt min favorithall. De här har jag inte stickat på Magic Loop utan på strumpstickor. För jag tycker att det är enklare när det är fler förstickning. Då har jag liksom mer koll på flotteringarna bakom. Och jag räknade och räknade och räknade varven. För de här har jag stickat en i taget. För jag orkar inte nysta om garnerna så att jag fick det på 2 nystan. Jag räknade och räknade hur många varv jag hade stickat innan jag började med hälen. Och på den andra så, eller nu vet jag inte vilken som är 1 och 2, men jag räknade och räknade och räknade och räknade. Nu ska vi jämföra skaften. För jag räknade väldigt många gånger. Så här ser skaften ut. Den här är längre. Jag har inte kontrollräknat igen. Det kanske faktiskt är lika många varv, men att jag har stickat den här så mycket lösare. Det tror jag inte. Utan jag tror nog att jag har lyckats fått fler varv. Kanske kan kolla nu. Där. Och sen här kommer man liksom av sig. Men när jag har dem på mig så syns det inte. Och jag tänker inte repa upp. Utan det får vara så. På botten, på undersidan skulle man egentligen fortsätta mönstret. Men jag valde att köra 3 varv i varannan färg. Och sen skiftar jag bara plats på färgerna. För jag tycker det är snyggt. Så, och sen så skulle jag ju sticka en åkpåse. Men så räckte inte garnet, jag vill inte köpa mer. Så då blev det en filt. Och den är faktiskt klar nu. Så nu har Elvina en ullfilt till vintern. Blev inte det snyggaste avslutningen tycker jag. Men hon kommer inte att bry sig. Mossstickad. Garnet är Cascade Eco Plus. Kan ha använt stickor 7. Kommer inte exakt ihåg vilken stickstorlek det var jag hade. Men de var stora i alla fall. Så det här gick jättesnabbt. Den här satt jag så på balkongen och stickade när det var 30 grader varmt ute. Fast det var inte 30 grader varmt på kvällen. Men det hade varit där på dagen. Och då satt jag och stickade den här. Jätteskönt. Nu är det för kallt för att sitta på balkongen. Fördelen med mossstickning är att framsidan och baksidan blir likadana. Så nu kan det lilla barnet vara lite varm i vinter. Eller i höst. När man kan ha lite mer kläder på sig ute. Än så länge har det faktiskt inte behövts. När hon låg i magen så köpte jag så här typ
One Piece i, vad heter det? Alltså, nysbyggstyg i bomull. Och tänkte att men det kan jag liksom ha lite som overall på lite kallare sommardagar. Det har inte varit en enda kall sommardag. Det köpte jag en i storlek 56. Den blev använd en gång. Den köpte jag helt ny dessutom. Sen köpte jag en i velour på Tradera i storlek 62. Den var i och för sig lite rolig att köpa. För det hade jag en likadan till Lisa och Elmer. Fast i 56 till dem. Den har jag använt kanske 2 gånger. Men den kan nog fortfarande ha i alla fall. Men som sagt, det har varit varmt och det är skönt. Så jag klagar inte. Det är så skönt att faktiskt ha fått en vårbebis. Elisia född mitt i vintern. Och så fort man skulle gå ut så var det liksom på med mössa, overall och sen en filt och sen ner i liften. Nu har man så här, hon får på sig en blöja och så lägger jag henne i vagnen. Klart. Och jag har faktiskt väldigt snygga blöjor för jag använder tygblöjor. Så då behöver man inte ha på någonting mer. Det var det som var klart. Det var en hel del för att vara mig. Skitkul faktiskt. Nu till det jag stickar på. Och jag tror inte att det är någonting som ni har sett faktiskt. Utan det är några nypläggningar alltihopa. Och här är en påse som skramlar lite. Det är för att jag hittar pengar i den. Jag gissar på att jag har haft med mig den på stickcafé. Och sen så har jag bara glömt pengarna. Och det här är så tråkigt när man har lite vassare stickor. De kör hål på påsarna. Nu ska jag se, nu kanske det försvann. Ja, men här. Ser ni? Där och där. Syns det ens? Hallå, kameran? Ja, skitsamma. Det är 2 hål där efter stickor. Här i har jag, förutom pengar. Crazy Sour Ball. Jag har inte färglappen här. Så jag vet inte vad färgen heter. Men det ska jag bara bli ett par sockor till Elmer. Jag använder Chiago-stickor, vilket numera är min absoluta favoritsticka. Ska prata lite mer om det sen också. Och jag har stickat mudden och sen lite på skaftet. 56 masker lägger jag numera upp till barnen. Elisia och Elmer har storlek typ 34 till 36 i skor. Och sen längden, det är liksom, det mäter jag. Jag stickade ju ett par sockor till Elmer som jag tänkte skulle bli lite stora, men de blev ju precis lagom. Så då tänker jag att då mäter jag på dem nu när jag stickar dem här. Och så stickar jag 1 centimeter längre. Då borde det bli lite stort. Nu glömde jag ta upp mönstret till den här, den ligger där nere. Men stickkontakt. Fick en bebis för ett tag sedan. Och då stickade någon annan i stickkontakt. Jag tror det är Lina är det som har fått bebis och Malin är det som stickade. Om ni inte lyssnar på stickkontakt så gör det, för de är jättebra. Men Lina stickade då en liten overall till Linas bebis. Madde stickade en overall till Linas bebis. Jag kan ha sagt fel namn där först. Och den var så fin så den vill jag också sticka till min bebis. Så Selmas sovdräkt heter den här. Den köpte jag, mönstret köpte jag inte på Ravelry. Så googla Selmas sovdräkt. Så kommer ni till ett mönster. Det finns på svenska. Superenkelt. Det är en helvetiskt massa rätstickning. Mina sockor stickar jag på Chiago-stickor. Här stickar jag på Knit Pro. Det är skillnad. Den här stickningen står still för stickorna är inte roliga. Den står helt still. Men jag ska ta tag i den. Och när ska jag berätta alldeles strax. Stickor 4 i alla fall. Och jag tror den här kommer bli jättesöt. Jag stickar storlek 6-12 månader. Jag har inte gjort någon provlapp så jag hoppas att det funkar. Jag använder garnet Sinja från Filicolana. Jag vet inte hur man ska uttala det här namnet, om det är Kinna eller Sinja. Sinja, Kinja, jag vet inte. 100% merino ull, superwash. Köpte det här för rätt många år sedan hos Magasin Duett.
tänkte göra mig en kofta. För jag har redan en kofta i det här garnet, men ett mörkgrå. Och den är jätteskön, men den nopprar en del. Sen har det, jag har tänkt att jag ska göra mig en kofta, men så har det blivit liggandes. Och så dök den här upp. Och då tänkte jag att då får det bli det. Sen har jag också hittat ett mönster på en mössa. Som jag också ska göra i det här garnet. Sen hoppas jag att det här garnet är slut. För jag älskar att göra ett restgarn. Eller? Stick ut av stashen. Sen sticker jag också på en Color Affection. Color Affection. Jag kan inte prata idag. Och jag är rätt så säker på att det är Vera Vellemäki som har gjort mönstret. Jag har inte skrivit ut mönstret utan det ligger på iPaden som jag har nere i vardagsrummet. Hade också tänkt... Jo, men det har jag här. Nej. Fasen, det blir också kvar där nere. Garnerna är från Moods of Colors. Hon har två garner som inte är superwash. De heter Humbler Regards from Devon, kan det vara. Och Best Wishes from Devon, här för mig. Något sånt. Humbler Regards och Best Wishes brukar jag tänka i alla fall. Två stycken här är Best Wishes och en är Humbler Regards. Jag kommer inte ihåg vilken och när jag stickar så märker jag faktiskt ingen skillnad. Men de är inte superwashbehandlade, supermjuka och det är väldigt kul att sticka med dem för ett superwashbehandlat garn är väldigt slätt. De här är liksom lite fluffiga. Jag vet inte om ni ser det men liksom... det är skillnad och de här är jätteroliga att sticka i. Helt underbara. Nu ligger ljuset på rätt så bra här, så de här ser ju, ni ser att det är grönt och blått. Men när man stickar lite i mörker så är de väldigt, väldigt lika. Och det gör att i stickningen så ser man, de ser väldigt lika ut. Jag skulle inte rekommendera att ha de här två i en flerfärgsstickning bredvid varandra. Nu är det randigt det jag stickar och då tycker jag det är helt okej för då, alltså... Oj. Då kan jag tycka det är okej om de smälter in i varandra. När man flerfärgsticker då vill man att mönstret ska synas. Nu har jag en väldigt kort sticka så man kan liksom inte se hur den kommer att bli. Och jag har tänkt att jag ska byta till en större men så blir jag så här bara, nej det kan vara lite kul att ha en kort sticka för då blir det en liten överraskning när den är klar. Och då får jag liksom lite motivation till att bli klar. Här stickar jag på helt nyinköpta tippar från Shiago. Och de har jag köpt på garnomera.se. Kabeln hade jag redan. Sticko 4. Selmas sovdräkt kommer bli klar efter den här. För då kommer jag att byta stickor. För de här är så mycket roligare. Det blir ett helt annat glid. De här är metall. Knitpro är i trä, om jag hör. Ja, Shiago, I love you. Så kan man helt enkelt säga. Jag har ett mål här i livet. Eller jag har flera, men ett av målen. När jag har uppnått det, då ska jag unna mig en sån här liten stickväska med alla stickor. Och tippar och lite kablar. Alltså ett sånt här set från Shiago i deras medium. Nej, deras small storlek. Mini har jag redan och nu vill jag köpa small. Och de har mini, small och large. Och jag vill säga small, medium, large. För det tycker jag känns mer naturligt. Därför höll jag på att säga medium. Men så är det. Och så här kan man se sjalen i alla fall. Den började här. Med det enfärgat gröna. Sen har jag... och jag visar det rätt sida. Den gröna heter Forest, något med Forest Moods. Den här lite ljusare blå heter Stormy Blue Moods, har jag för mig. Och den här mörka heter Midnight Blue Moods. Det är något liknande i alla fall. Det finns på min Ravelry där jag faktiskt släppt in den här. Men som sagt, den börjar med det här gröna och sen så kommer de här ränderna. Och sen ska jag sticka förkortade varv över hela. Så det. Jag ser fram emot att den här är färdig. När jag har poddat klart här så hade jag tänkt sova middag om den damen fortfarande sover. Men jag kommer nog sticka istället. Sova kan jag göra ikväll, i natt. Elvina brukar sova väldigt snällt men den här natten valde hon att vara vaken mellan typ 5:30-6:00.
låg visserligen i sängen, men det är inte så att jag får sova. Och den här kommer bli jättefin. Det var det jag stickar på. Förutom mina, de här domino-filterna, men de tänker jag att jag inte visar idag i alla fall. Nu ska jag prata om min Ramona. Eller egentligen inte om Ramona, utan om färgen. Den är lila. Den är lila. På söndag, den 9:e, är det val i Sverige. Jag tycker det är skitviktigt att rösta. Det är inte bara en rättighet, utan också en skyldighet. Och jag tycker att man som medborgare i ett land har en viss skyldighet att sätta sig in i politiken också. Det finns så fruktansvärt många människor, nu blir jag lite irriterad, men det finns så fruktansvärt många människor som bara klagar och klagar och klagar och klagar. Och så har de inte ens gått och röstat själva. Det kommer aldrig att finnas ett parti där en enskild människa kommer hålla med om precis allt. Jag tror till och med att om du frågar partiledarna för alla partier så håller de inte med om allt. För politik är kohandel. Man måste förhandla sig fram, man måste kompromissa. En del kommer att bli nöjda med en del förslag, en del blir mindre nöjda. Så är det alltid. Det jag ogillar med politiken, det är lite hur det har varit de senaste 12 åren. När alliansen gick till val som en allians. För mig på något sätt, då, det blev två sidor. Punkt slut. Utan någon som helst förhandling däremellan rött och blått. Ibland håller jag med de blå, ibland håller jag med de röda. Därför har jag här en lila kofta. För om man blandar rött och blått, då blir det lila. Och det är lite så jag tror att framtiden måste se ut. Man kan liksom inte begränsa sig i en höger- eller vänsterpolitik. Utan det måste blandas, annars blir det brunt. Och jag gillar inte brunt. Jag kan tycka det är lite fint på kläder ibland, men fan inte i politiken. Jag har synat den här koftan. Den är lila. Det finns lite inslag av vinröda pluppar. Det finns lite inslag av blå pluppar. Och lite inslag av gröna pluppar. Men jag ser inte en enda jävla brun plupp. Därför visar jag upp den här. Det är jätteviktigt att rösta. Och att sätta sig in i vad man röstar på. Jag tänker inte gå in på vad de olika partierna tycker. Men jag kan verkligen rekommendera er att göra olika valkompasser. Det kanske är lite mycket att sitta och läsa partiprogram. Det gör inte jag heller. Men jag har gjort valkompasser. Ibland blir det ena och ibland blir det andra. Det är skitolika. Och det är, alltså, men så är det. Och det är därför jag tycker att politiken måste kunna bli lite lila. Att man inte kan låsa sig i rött eller blått. Och tack och lov så upplever jag att dagens partiledare faktiskt börjar kunna se det. Att man inte kan låsa sig i en partifärg, utan att man måste samarbeta över gränserna. Jag vet att Stefan Löfven, som nu är statsminister, försökte efter förra valet och fick kalla handen. Och jag sa redan för 8 år sedan, när det började bli lite brunt, att vill man fräscha till färgerna i riksdagen så måste det bli lila. Man måste samarbeta över blockgränserna och man måste visa att den politiken faktiskt fungerar. Annars blir det bara skit av alltihopa. För skit är brunt. Man måste lära sig av historien. Det är så jag känner. För vad blir det? 80 år sedan kanske? Var det demokratiska val i Europa? Många ställen i Europa. I Tyskland bland annat. I slutet av 30-talet startade Tyskland krig. Med en ledare som var demokratiskt vald. Jag säger inte att någon partiledare i Sverige kommer starta krig. För det tror jag faktiskt inte. Jag tror inte att, alltså, ibland kan jag känna att vissa partier svartmålas lite väl mycket. Men samtidigt så är inte det, jag vill inte ha en brun framtid. Så är det. Jag vill ha det lila. Och jag tycker att som medborgare i ett demokratiskt land så är det faktiskt inte en rättighet att sätta sig in i ett val och gå och rösta, utan det är en skyldighet.
För om folk inte gör det, då har vi till slut en diktatur igen. Och då går man liksom tillbaka i tiden. Man kan dra parallell till att man, om man ska vara med i facket eller inte. Jag vet jättemånga som är lika gamla som mig och yngre än mig som inte är med i facket. För vi har det ju bra på arbetsmarknaden eller på arbetet. Och då säger jag som så att ja, det har vi. Men hur kommer det sig att vi har det bra? Jo, därför att folk för 80 år sedan och 100 år sedan kämpade för att vi skulle få det bra. Om folk slutar gå med i facket, då kommer ju arbetsgivarna att köra över arbetstagarna igen. Och så måste man börja om. Det handlar ju om att vara med i facket. Det handlar om att försäkra sina arbetsvillkor. Att gå och rösta i ett riksdagsval handlar om att försäkra sig om sin framtid. Så ser jag på saken. Och det är jätteviktigt. Sen kommer alla partiledare, alla partier idag i Sverige vill ju ha de vill ha en bra välfärd, de vill att det ska gå bra för Sverige, en bra ekonomisk utveckling och liknande. Sen har ju alla en olika syn på vad en bra ekonomisk utveckling är. För mig är en bra ekonomisk utveckling när man har ett överskott i kassan, inte ett stort överskott, men om det här är plus minus noll. Här har vi plus och här har vi minus. Så ska man liksom ligga lite här omkring. Inte där, absolut inte här. Men liksom lite på plus. Så att det finns att ta av om det skiter sig någon gång. Så att man kan använda den här lilla marginalen för att inte hamna här. Och det tar tid att jobba sig fram till ett plus. Det är ingenting man gör på en gång. Det tar tid. Ja. Mm. Jag tror på lila. Och med det så säger jag hej då. Och så syns vi om en månad igen. Ha det bra!